Ja, då var ni egentligen välkomna till premiären av Manges Speltips-studio. Vi är här i Moskva, här i en storstadsmiljö i bakgrunden. Idag medan vi har rest så har vi spelat tre matcher. Vi har 9 personer som delar förstaplatsen, men det ska spelas 4 matcher idag och inte hur vi spelar sen. Vi får hoppa fram lite i framtiden och se hur det gick i den. Ja, då har Kroatien slagit Nigeria med 2-0. Och den gruppen på 9 personer som ledde tidigare idag har decimerats till 6 personer. Så nu leder tipset på 9 poäng. Ja, då avslutar vi den här världspremiären av Manges VM-tipsstudio här från vårt lyxiga 10 kvadratmeters hotellrum i östra Moskva. Imorgon vidare till Nizhny Novgorod. Mange? Mange? Ja? Brukar du inte höra till att jag visar runt där vi bor? Ja, just det. Jo, men jag kan ju visa runt hur vi har det. Här hänger vi kläderna. För det är ett sånt skåp som vi hänger kläderna i. Men man ska ju sova någonstans då. Och här kan man titta ut. IKEA-lampa. Men här sover vi. Kudde 1. Kudde 2. Täcke 1. Finns bara ett, men det är brett. Här är en sån här passage som man kan gå förbi sängen utan större problem. Och packningen, handbagage, cabin, approved cabin baggage, fax och fon. TV såklart, en äldre modell av surfplatta. Men lika stor fjärrkontroll. Så, kaffehörnan där. Packning. Minibaren. Undrar ni vad den är? Jag undrar också. Tills. Ute i korridoren. Gemensam. Lite studentkänsla. Ja, minibaren, ja. Här. Finns allt till eftermatt. Mjölk. Trasigt ägg. Och paket juice. Och det kan man då värma juicen om man vill ha den på det sättet.